Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Hoppas att du tycker det skulle kul att gå in i den här skräphögen med mig, för idag är det min första emptis för året. Sist vi gjorde emptis så var det års emptis, och då pratade jag om allting som jag gjorde slut under hela 2018. Och nu har jag såklart börjat med en sån här gigantisk då inför 2019. Och jag frågade er i den videon om ni ville ha emptis en gång i månaden eller mindre, och mer eller mindre alla sa every month, girl. Och det här är alltså det som jag har lyckats tagit slut på under månaden januari, i första månaden på 2019. Och om ni undrar, men gud vad har hon på sig, så har jag haft jättekul idag och sminkat mig superkul för Instagram. Och jag tänkte, jag låter det vara på till den här videon eftersom den ändå ska spelas in. Så, nu kör vi igång helt enkelt min första emptis för året. Jag har två stycken body butters som jag tagit slut på. De är båda ifrån Body Shop, och det är Virgin Mojito och Wild Argan Oil. Båda de här älskar jag, Fredrik älskar den här. Jag har använt de här själva, men Fredrik doftar ju på mig liksom. Han älskar den här för den här luktar väldigt, alltså den luktar som en mojito. Den är väldigt söt men sur doft, typ citrus, mycket så, väldigt bra. Body Shop har ju två varianter på sina body butters, och det är for normal to dry skin, och så är det då for very dry skin. Och de här är alltså lite tjockare, de finns bland annat chian, oliven är också så. Och de andra är den här, jag gillar båda lika mycket. Jag tycker att jag blir lika återfuktad, utan båda de här är lite mer, lite mer trög liksom. Använder exklusivt typ bara Body Shops body butter. Jag jobbar på Body Shop och jag älskar Body Shop body butter, har gjort länge. Förra året tog jag typ inte med några kroppsprodukter för att jag glömde alltid bort det. I år ska jag bli duktig på att göra det. Jag går igenom mycket sånt här, speciellt på vintern. Jag smörjer mig flera gånger om dagen, morgon och kväll, när jag gör min hudvårdsrutin. Och ofta har jag typ den här, du vet, med armbågar och sånt, för det är extremt torr på kroppen. Så dessa älskar jag jättemycket, och jag har givetvis redan öppnat en ny, den här svängeluringen innan, så de kommer jag ju absolut köpa om. Och jag har en hel hög i mitt badrumsskåp som jag kommer att köpa. Det här är någonting som jag fick på Daisy Expo nu var där. Om ni inte vet det, så var jag inbjuden till Daisy Expo, och det är en av Sveriges största mässor för influencers och skönhetsföretag. Och det här är från ett svenskt märke som heter Hein Raw. Eller jag vet inte om man säger så, men det här är i alla fall, som ni ser här ligger en liten spruta. Alltså det är bara en applikator som man får ut serum, man sprutar liksom inte. Och det här är en 7-dagars boost med koncentrerad hyaluronic acid. Jag vet inte hur man säger det. Never mind. Och den här bröt jag mig in i, det var det första som jag slet upp när jag kom hem ifrån DC Expo. Och holy moly, den här är alltså en 7-dagars kur, och gud vad min hud känns återfuktad, plumpad, jättefin. Det är några dagar sedan jag slutade med den här, och jag känner redan hur jag saknar den. Det här är ingen billig produkt, men jättebra. Så att jag rekommenderar den här jättemycket, speciellt om du känner att du vill ha en riktig fuktboost. Kanske efter en resa, eller innan en resa, eller inför något annat typ viktigt event, eller typ ditt bröllop och sånt. För att få en riktig boost, då rekommenderar jag det här. Det här är alltså ingenting som du använder hela tiden, utan det är som en liten 7-dagars kur. Och jag tycker jättemycket om det här. Jag är jättesugen på att köpa en ny faktiskt, för att ha när jag vet så här, åh, nu ska vi göra någonting riktigt amazing, och jag vill ha något riktigt boostande för huden. Vi fick också en kräm ifrån det här märket som är en hyaluronic acid baserad kräm, och den är jätteåterfuktad härlig. Den har jag också brutit mig in i, och jag tycker om den jättemycket. Men det kommer mer hudvård på kanalen framöver, men amazing i alla fall. Sedan har jag lite torrshampoo. Jag har en Fresh It Up Dry Shampoo ifrån Schwarzkopf som jag inte gillar super mycket. Kommer inte köpa om, men jag hade den hemma, och när jag väntade på nästa produkt så att de var slut här hemma, så använde jag den här, för den låg i något gammalt skrymsle. Men jag väntar alltså på de här. Det här är Kronans torrshampoo, enkelt oparfumerat. Det här är mitt favoritshampoo tillsammans med det svarta ifrån Lerenberger och Stavsing. Och det här är verkligen kanon för min, vad heter det? Botten, hårbotten, ansiktsbotten tänkte jag svara på. Hårbotten, för att den är inte uttorkande, den stör inte, jag får inga eksem och sådär. Så jag tycker om de här jättemycket, pratat om dem innan, att de är holy grail. Och jag har liksom inte tagit slut på de här hela i januari. Men tydligen så tyckte ni att jag konsumerade mycket torrshampoo i min årsemptis. Och det gör jag väl kanske, men den här öppnade jag i år. Den här hade jag ju bara som sagt jättelite kvar i, bara för att de låg i något skrymsle någonstans. Men Kronans kommer jag alltid fortsätta köpa, jag har alltid en backup hemma. Alltid. Sedan har jag en liten, här ser jag en liten body butter också ifrån
The Body Shop som är en av juldofterna. Det är Peppermint Candy Cane. Och vi pratade lite om juldofterna förra året, speciellt då för jag hade gjort slut på en full size vanilla marshmallow juice, som jag för övrigt håller på med en ny nu. Och älskar den här super super mycket. Jättehärlig, den luktar verkligen som polkagris. Och alla gillar inte det, bara love that stuff. Så jättekul, jag har två stycken såna här full size faktiskt. För att jag köpte lite nu när de hamnade på rean då, när juldofterna skulle ut liksom. Amazing. Oj, nu har jag lite på golvet, I'm sorry about that. Mitt rum, och så undrar folk varför det blir stökigt här inne. En annan favorit, torrgröden har till och med gått sönder, men det här är slut nu. Det här är Babors Cleansing Hyöl. Det här är alltså en olja typ som jag använder som första steg i min rutin. Eller ofta så brukar jag ta bort ögonsminket och sen så brukar jag gå in med typ av olja. Och det här är min absoluta favorit. Och jag har använt den här, det är lite kvar, men den här gick sönder då när det var så lite kvar, så jag struntade i det. Jag älskar den här jättemycket, den är inte superdyr. Jag har gått igenom i alla fall 3 kanske eller någonting sånt. Och jag tycker jättemycket om den här. Just nu har jag väldigt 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 mycket oljerengöringar inne i sminkrummet, tänkte säga, i badrummet. Så jag kommer inte köpa någon ny just nu, men den kommer forever vara på min topp liksom. Så stor chans att jag kommer köpa den snart liksom, men kanske inte just nu liksom på studs. Någonting annat som jag började med, jag har slängt i en här för att visa, och en karta då som är slut. Vi fick de här också på Daisy Expo. Det här är alltså från märket New Nordic Skincare. Och det här är Hyaluronic Acid Shots. Eller Hyaluron Shot. Det är för att bygga upp fuktgrejen inifrån huden. Eller inifrån kroppen. Och sen har jag också börjat med de här Skincare Collagen Filler. Och jag tar 4 såna här om dagen och en sån här per kväll. Och jag kan inte säga så mycket. Jag är inte insatt med vitaminer och sånt. Jag vet inte om jag tror på det supermycket. Men de sålde in dem väldigt bra. Jag var väldigt positiv till stället. Så nu har jag i alla fall börjat med de här kollagengrejerna. Och jag har några månader. Jag tror att jag har 2 eller 3 månader. Så jag kommer börja där och testa och tycka om dem. Så kommer jag prata om det mer på min kanal. Men jag kommer säkert nämna dem i MT-sarna framförallt. Och då kan ni få se vad jag känner om dem as we go. Men om det är så att jag får ett jätteresultat eller absolut inget resultat överhuvudtaget, då kanske jag gör en video bara för att ni ska få en litet hum om vad jag tycker. Jag är som sagt inte insatt direkt i vitaminer och sådär. Men är ni det och tycker att något sånt här är bra, har ni testat någonting, så let me know. Det här är i alla fall då kollagen, granatäpple, tomatextrakt, algeextrakt, svartpeppar och veteextrakt. Och jag vet inte om det säger någonting med er, men jag har inte tidigare testat några sådana här, förutom att jag käkar sådana här kvinna. För att jag har järnbrist, eller inte brist kanske, men jag har låg järngrejer typ. En annan sak som vi också fick på mässan, det här är mask plus bubble och cleansing foam. Det här var en djuprengörande sheet mask som jag pratade om på min Instagram story, om ni såg det. Den här var så rolig och jag kände mig jätteren efter den här. Det här var, jag kände mig mer ren utav den här än en djuprengörande alltså mud mask. Helt otroligt, så det här vill jag absolut köpa fler utav. Jag har ganska mycket fortfarande masker som jag håller på att gå igenom nu, och jag fick mycket på masker på mässan. Men jag gillade den här jättemycket faktiskt. Det är den bästa rengörande masken jag har testat typ. Bara att använda den en gång vill jag bara säga. Så jag är mycket imponerad utav den. Sedan har jag också testat en annan ifrån märket Acacia, och det är Acacia Skincare. Och det här är alltså förra årets vinnare i Daisy Awards. Och det här är alltså deras Lift Me Up Sheet Mask. Och den här var så härlig, den gav en sån här liten tingling sensation typ. Och jag kände mig verkligen redo för smink efter den här. För jag gjorde den förmiddag, hade inte planerat att sminka mig, och sen blev det så ändå. Jag bara kände hur mycket stramare min hud var och mycket fräschare den kändes. Och den här kändes jättebra i alla fall. Och det är då, den är genomfuktad av kollagenserum och vitamin E som ger omedelbar elasticitet och spänst till huden. Och det tycker jag verkligen att den gjorde. Så jag gillade den jättemycket den också. Kul, jag ska verkligen försöka att använda mina sheet masks mer. Sen har jag en liten sån här, ni vet, med servetter i. Sedan har jag också de här, nu tror jag att jag har alla 3 här. De här fick jag ett presentskick från Look Fantastic. Och det här är alltså ett märke som heter Ameliorate. Och det här är en exfoliant, en lotion och en body wash. Och den här var tanken att det skulle hjälpa mot de här, ni vet, som jag har här. Ser ni? Det är prickar så här, det är chicken skin eller vad det nu kallas. Och det är, ja, det skulle i alla fall hjälpa mot det här. Jag tyckte inte, i början tyckte jag att det gav jättebra resultat. Men resultatet blev kortvarigt och inte speciellt effektfullt. Och jättetråkigt tycker jag, hade stora förhoppningar om de här. Jag har lite problem med de här med prickarna, det stör mig mer. Alltså det är mest att det tar så mycket fokus tycker jag ibland när jag fotar och sånt. Men
helt okej grej. Kanske hade en längre kur behövt för att jag skulle känna att jag fick något för dem. Men så är det. Sedan har jag lite smink den här månaden. Och det är bland annat 2 stycken NYX Total Drop Foundation. De här tog slut samtidigt eftersom jag brukade ta hälften och hälften. Och de här är en av mina absoluta favoritfoundations ever. Älskar de här, jag kommer att köpa ny. Bara inte precis nu för att jag har så mycket foundation öppnade. Och, men jag här är verkligen en av mina absoluta favoritfoundations. Jag hatar att de är gjorda i glas. Men jag älskar foundation, de ligger jättefint på min hud, hög täckning. Och jag älskar färgvalet. Jag köpte bara ljus först och sen köpte jag en mörkare för att jag skulle kunna blanda. Sedan har jag en till foundation och det är... Är den här slut? Jo, det var bara luft i den. Det här är Cover All Cream Foundation från Wet n Wild. En av mina absoluta favoritfoundations också. Förutom att den är alldeles för rosa för mig, vilket är tråkigt. Tyvärr finns det ingen bättre färgmatch. Och jag tror inte tyvärr heller att den här görs länge, utan de har bytt ut sina foundations och sånt. Men jätte, jättebra. Love this. Sedan har jag tagit slut på ett KMS Moisture Repair Conditioner och Shampoo. De här hade jag när jag åkte någonstans. Ja, men jag har väl rest lite grann, typ när vi var på export och sådär. Då hade jag dem med mig och då tog de slut i alla fall. De här var jättebra, hade kunnat tänka mig att använda i fortsättningen också. Men jag har full, alltså stora storlekar utav mina Moroccan Oils Hydrating shampoo balsam. Och de tycker jag mycket om. Och jag fick massor av shampoo och balsam, både från Idun Minerals och ja, flera andra märken på mässan. Så att jag har ett tag, så att jag kommer inte köpa nya nu. Sedan är mitt favorit franslim slut och det här är Duos gröna franslim. Det är latexfritt och amazing. Jag har redan en ny där som jag har använt idag. Amazing. Sedan har jag en liten deo som jag haft i min handväska som är Nivea Invisible for Black and White. Och jag tyckte inte om den här, den stack mig. Jag vet inte varför jag använt upp den, men det har jag. Den stack mig och jag fick så här röda prickar under armarna, vilket jag, I'm not about that life. Sedan är det en som jag har testat nyligen för när jag gjorde en testarvideo, jag vet inte om den videon är öppen. Men det här är i alla fall en Collagen Eye Mask från Glam of Sweden. Och mina åsikter om den får ni se i den videon. Sedan har jag också tagit slut på en concealer och det är Instant Anti-Age Rewind Eraser Concealer i färgen Ivory ifrån Maybelline. Och det här är en av mina Holy Grails concealer, älskar denna. Men jag försöker dra ner på mina concealer så jag kommer inte köpa den här nu, jag har en i lite mörkare färg. Som jag kommer vänta med att använda tills det blir lite, lite varmare ute. Men nu får det bli en liten paus från den. Sedan har jag en NYX, jag har en Pixi Glow Tonic Exfoliating, den här vet jag att jag pratar om varje gång. Just nu har jag en sån här stor med pump och den kommer jag använda forever. Älskar denna så bra. Jag har också ett serum ifrån Lumina som heter Nordic Hydra Aqua Serum. Och den här fick jag i deras adventskalender om jag inte missminner mig. Det här tyckte jag jättemycket om. Jag vet inte om jag tyckte att det gjorde super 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 mycket med min hud. Men den kändes återfuktande, den sjönk in snabbt och jag gillade verkligen resultatet. Så den får en tumme upp, kanske i framtiden, men just nu känner jag mig ganska sett. Jag har ett litet serum ifrån Lancome. Det är en sån här liten, ja men deras litet serum. Helt okej. Inte värt priset tycker jag, men det här är ett litet prov så den fick jag med. Sedan är det 2 stycken sminkgrejer kvar och det är en penna ifrån Steve Laurent. En eyelinerpenna som jag gjorde slut på när jag gjorde min coloring book. Om ni såg på min Instagram så gjorde jag en coloring book när jag var vit i ansiktet och målade massa. Ni får titta på Instagram. Och då tog den här slut. Det var en bra eyeliner, vi fick den i Look Fantastic tänkte jag säga. Vi fick den i Glossy Box, men kommer inte köpa om för att jag gillar NYX Epic Ink Liner bättre. Och sist men absolut inte minst, som också tog slut någon gång här nu när jag gjorde lite roligare Instagram grejer som jag gjort idag. Och det är Grimmas Water Makeup Pure i 101, den svarta. Och det här är alltså en vattenbaserad färg. Nu ska vi se, nej jag får inte bort locket. En vattenbaserad färg som vattenfärg som du använder i ansiktet och på kroppen. Jätte jättebra, mina absolut favoriter, har redan köpt en ny. Amazing. Jag tror att det var allting. Om jag missade någonting så kommer jag slänga ner den i nästa månads. Tack så mycket för att ni tittar på den här. Jag vet att ni gillar Empties. Det gör jag också. jag har ingenting mer att säga idag. Glöm inte bort att prenumerera. Gå och gilla den här looken på Instagram om ni tycker att den är cool. Så syns vi igen i min nästa video. Hej då!